Projektet syftar ju till att ta fram en digital kvalitetssäkringsprocess för en effektiv och hållbar tillverkande industri. Första arbetspaket 1 och digital kravspecifikation. Där kommer vi att ta fram enhetliga sätt att kunna skicka kravspecifikationer, geometrikrav digitalt mellan olika system. Idag kravsätter man ofta i ett system, sen är man tvungen att skriva ut det på papper och mata in det i nästa system. Det finns ett antal standarder idag på marknaden, nya STEP-standarden, KIF-standarden, som verkar lovande. Vi kommer att testa och utvärdera de här standarderna för att få till ett digitalt informationsflöde i hela geometrisäkringsprocessen. Arbetspaket 2 fokuserar på fixturoberoende mätning. Och man kan säga idag så när man mäter en detalj så spänner man in den i fixtur och då helt enkelt formas detaljen om det är en vek detalj efter fixturen och så är det ju nästan fixturen som man mäter. Det är inte riktigt meningen. I det här arbetspaketet så kommer vi tillåta eller utveckla metoder för friformsuppmätning, det vill säga att vi kan placera detaljen på enbart 3 stöd och sen kan vi mäta den som den ser ut. Sen kommer vi virtuellt att göra en egentyngdskompensering så vi kan använda de här mätdata i våra simuleringar och göra mycket effektivare utvärderingar. Arbetspaket 3 fokuserar på automatisk konfigurering av mätutrustning och det handlar om att utgående från en digitalt geometrikrav mer eller mindre automatiskt kunna generera all kod som krävs för den mätutrustning som ska mäta en detalj. Idag sker detta delvis manuellt, man offline-programmerar utrustning och det här har vi som avsikt att automatisera. I arbetspaket 4, virtuell utvärdering, så tittar vi på nya sätt att utvärdera en mätt detalj gentemot satta krav. Givetvis ska detaljen vara innanför sina toleranser, men vi kommer också utveckla metoder för att kunna montera detaljen virtuellt och se att den passar i en virtuell sammansättning i en produkt och vi också se att den inte inverkar menligt på omgivande komponenter. Ja, det är ju 4 tekniska arbetspaket där vi utvecklar delar. Sen kommer vi ju skala upp det här på 2 sätt. Dels kommer vi ha arbetspaket 5 som är uppskalning och med hjälp av demonstratorer. Där vi kommer visa med en demonstrator för fordonsindustrin och en för flygindustrin att vi får hela den här digitala kedjan att fungera. Men sen kommer vi i det som vi kallar arbetspaket 6 att fokusera på affärsmodeller. Givetvis vill de stora företagen som är med i det här projektet att det ska funka ihop i deras miljö med deras underleverantörer. Men vi kommer också utveckla affärsmodeller för att kunna sälja delar av de här resultaten till andra företag som kanske vill ha alltihop eller bara delar. Ja, vi tror ju att det här kommer att hjälpa till att minska variation med kanske 25%. Vi kommer att kunna reducera behovet av dyra fixturer med kanske 80%. Vi kommer att reducera offline-programmeringstid för mätutrustning med 90%. Vi kommer kanske få bort behovet av olika typer av pappersdokument med 90%. Så det finns många konkreta resultat. Sen kommer vi bidra till hållbarhet genom att vi skapar en digital geometrisäkringsprocess som gör det möjligt för de här stora företagen som är med att jobba globalt med sina fabriker som kan ligga i USA eller i Kina eller i Europa utan att behöva skicka komponenter. Man kan jobba lättare med lokala leverantörer. Man behöver inte hålla på och resa utan vi har en digital process som håller ihop alltihop och säkerställer att det blir samma kvalitet på produkten oavsett var den är tillverkad.